Som ni ser det här, spela inte hård mot alla, bror. Det finns alltid någon som är hårdare än dig. Han sen berättar, bror, lyssna. Du vet den här shunon, han sa han snabbt. Han bara, du vet när han var i Spanien, jag släppte in henne i mitt hus på grund av det, han sa att han var din broder. Och sen för några månader sedan, jag ser honom på YouTube, han sitter och berättar mina historier i kyrkan. De här grabbarna har inte haft samma uppväxt som jag. De här grabbarna har ju växt upp i ett område där staten har, som staten har lämnat. Så bror, det fanns kärlek för det, det fanns en helt annan aura. Och han blev i piket sen, och sen han såg hur smutsiga piketen var, så han hoppade av piketen och skrev en bok emot dem. Det där är den största skulden till att svenska rappare inte kan ens ett dugg om politik. Välkommen till The Bar Aura. Idag har vi två speciella grabbar med oss. Och vi är George Pizzeria 2.0. Vad säger ni då, grabbarna? Ja, bro, vi är här. Den här var här, bro, tänkte värsta pizzan, bro, jag var tjock och grym. Idag vi tänkte göra mer, istället för intervju, vi tänkte mer chill, du vet. Historier, softa, snacka. Det är mer en sån där aura idag. Lite mukbang-aktigt alltså. Typ sådär. Känns bra att vara här. Det är första gången vi gästar vår kanal, Victor. 100%, tack så mycket grabbar. Vi supportar varandra. Fucking bröder. Och jag tänker så här. Mycket flashbacks. Mycket flashback. Kul att se Leo. Snacka med varandra hela tiden, men det är inte alltid det. Alltså det är olika konstellationer. Men ja. Man är lite överallt. Man är lite överallt. Men du har skrivit en bok, eller är det ny? Eller du pratar lite om den kanske? Hur gammal är den? Den här boken är, vad kan det vara, 10 månader gammal va? Ja. Den kom ut i höstas. Så ni som har missat den, gå in och kolla. Victor. Kramen från helvetet. Kramen från helvetet? Kramen, bror. Aha. Ja. Man brukar kalla det där för de här tyngre dagarna. Ja, det handlar om det där förr i tiden, missbruk och sådär, va? Det handlar om allt. Det handlar om vi hela grejen. Vi pratar lite om den utan att vi stör dig. Ja. Berätta lite om boken. Vad fick du att skriva den och vad handlar den om? Så här. Jag har ofta berättat mitt liv i olika aspekter. Jag har alltid varit en kille som berättat roliga historier. Mm. När jag satt på kåken, jag alltid en kille när vi spelade mulle. Jag skulle alltid göra de här högerventer. Jag snackade hela tiden. Ute på rastgården, du vet, för att fördriva den här timmen och sådär. Man såg folk, de hade ångest. Jag berättade en rolig historia. När man var på avgiftningar, man berättade roliga historier. Jag kommer ihåg när vi var små, när vi skulle ut och baxa. Vi satt i bilen, vi hade en Ford Transit. Vi hade en Mazda 626. Ja, bro. Jag kommer ihåg, man satt med grabbarna. Jag kommer ihåg, vi hade en snubbe. Vad fan heter? Igor? Nej. Vad heter han? Inte Igor. Skitsamma. Så vi satt alltid i bilen och han var alltid så jävla nervös. Vad heter han? Han med stora huvudet. Isak. Nej. Isak, Mansana. Mansana. Han var alltid så jävla jobbig, så jävla nojig. Så bror, jag bara, jag berättar en rolig historia. Ibland jag ljög ihop någonting. Jag la en stor pepparfabrik. Förstår du? Du vet, så jag brukade berätta sådär. Och det lättade upp stämningen. Så jag har alltid haft den där grejen för mig. Och om vi går ännu mer tillbaka i tiden, så gillar jag att läsa böcker som barn. Jag älskade att liksom fly i böcker. Jag gillade jättemycket. Jag kommer ihåg till och med jag var liten. Jag tog med mig, vad heter det, böcker hem. Jag slog med mig saker. Alltid så hade jag någonting att läsa. Och sen om vi går fram i tiden, ännu mer när jag blev missbrukare, så hade jag alltid en tidning under armen. Eller så brukade jag gå in på bibliotek och ta böcker. Och så hade jag alltid böcker. Så jag kommer ihåg att langarna var såhär, ey, varför går det alltid min bok, bre? Ja. Jag bara, nej, såhär. Och många punder, de bara, vad är läkaren den här? Han spelar sofistikerad, du vet. Och jag brukade sitta med punderna på, när vi drog knark och sådär. Och så jag berättade om Xerxes, Leonidas, Thermopyler. Jag, du vet, jag sa grejer. Som de inte visste. De bara, ey, den här, han försöker bara lura oss. Lång historia kort, som blev mycket längre än vad jag hade tänkt. Ja. Det var att jag har alltid velat berätta berättelser. Och jag kommer ihåg när jag var liten. Så sa jag till min farsa, jag skulle vilja skriva en bok. Han bara, det räcker med det. Min farsa måste säga, det räcker. Sen så, utifrån det livet man har levt och sådär, så började jag, när jag började med poddar, jag började med Nio med oss. Jag började med liksom dialog också, så ville alltid folk veta vem fan jag var egentligen. Man ville alltid veta min historia. Alla, jag kände alltid folk hela tiden. Och man tyckte det var så jävla skumt. Och jag tror att någonting som skapar relationer, det är faktiskt berättelser. Berättelser, alltså
berättelser, sagor, allting skapar jättemycket. Varför tror du att man berättar små sagor för sina barn? Det är också sån här att du kan höra om någon snackar skit. Om man berättar en berättelse, det säger mycket om personer. Ja, men det är också så här, absolut. Men det är också, det du kan höra av en person, det är också när du kan se på sättet som folk pratar. Ja. Förstår du? Sättet som folk pratar. Jag har sett folk, jag ska inte nämna namn. Jag har sett folk. Lyssna, jag ska berätta en grej. Ja. Kör. Den är färsk också, bror. Jag har en broder, en gammal broder. Ja. Kolla. Idag det stod i tidningen, jag blev ledsen, bror. De tog han med 100 kilo kokain. Pepsi Max. Han är min ålder, bror. En riktig del sån här old school snubbe. Alltså han är en av de sista kvar som är old school med sin heder. Du gular inte, du delar med dig av pengarna. Vänta, förlåt min broder. Ja, exakt. Du delar med dig av 50. Du delar med dig. Broderligt. 100 kilo, vad får man där borta i Colombia? Jag vet inte, bro. Men det är kopplat till Spanien och Sverige. Ja. I alla fall, broder, den är tjono. En riktig broder, bro. Så när jag torskade, det fanns mycket folk som sprang med mitt namn och sa att de kände mig, de var broder med mig, bla bla. Så han var i Spanien, han släppte hit en shuno, jag ska inte bränna hans namn. Men i alla fall, han tog in honom, en annan, han blev utkastad från honom för han knarkade för mycket. Så han går till min vän, han bara, lyssna, jag är kinesen, min bror, bla bla. Så den här snubben som torskade, han tog in honom i sitt hem. Bara på grund av mig. Ja. Han använde din namn som olje. Ja. Min broder började berätta sina historier till honom. När han bodde där hos honom. Och sen inget mer med det, bror. Han började berätta. Jag träffade han igen, han som torskade. Jag träffade han för ett och ett halvt år sedan. Vi hade inte sett på kanske 17-18 år. Vi snackade, vi kramade varandra, vi drack kaffe, pratade hit och dit. Hans volta, han gjorde en volta också i Frankrike. Jag pratade om min volta, vad som hände med mig och hittade något annat. Och sen han berättade, bror, lyssna. Du vet den här shunon, han sa hans namn. Han bara, du vet när han var i Spanien, jag släppte in den i mitt hus på grund av det. Han sa att han var din broder. Jag bara, okej. Okay. Så han bara, så jag berättade om mina historier om mitt liv. Och sen för några månader sedan, jag ser han på YouTube, han sitter och berättar mina historier i kyrkan. I podiet, som vittnesbörd. Ja. Så de här, så de här drängen, den här drängen och en annan dräng som är med honom, jag ser dem på TikTok när de pratar och det är helt fake. Du ser på deras ögon, deras ton att de ljuger. Det står till och med så här. Ja. Jag vet vem du menar. Det här är för otroligt att vara sant om du inte har upplevt det själv. Det är typ såhär, Jani, jag vet du kan tro det. Ja, han sitter och berättar andra historier. Han sitter och berättar mina historier. Han sitter och berättar andra gangster som är mina vänner, deras historier. Och tar på sig dem och sitter en pudier i vittnesbörd och ljuger inför alla de här små färskingarna. I Guds namn. Ja, i Guds namn. Det är det största synden du kan göra, bror. Och det finns församlingar som hör av sig till mig. Och de har redan sett att det är mytomaner. De bara, kan inte du göra det? Du som kan sänka dem, du som kan bränna dem. Jag bara, lyssna. När det gäller Guds namn, det är Gud som sköter det där. Och det blir som föreläsningar där. Också. Det är det sjukaste jag har varit med om. De får pengar. Vad sjukt att du säger det. De tjänar ju pengar på jättemycket. Och jag satt med grabbarna igår. Och några polare. Och han sa exakt samma sak. Det var en bilolycka som han bombade och sa att han höll på att dö. Och så det var värsta grejen, det är ingen. Du säger att det inte ens är sant. Jag hörde en del. Killen jag pratade med, han bara, det är min. Han bara, alltså, nej. Och sen där med cancer också. Det finns papper, det finns folk från församlingar som har gått in och kollat, som har haft någon till ont i journaler och sett killen har aldrig, vad är det där för cancer? Och han sitter i podiet och berättar att han har haft cancer. Gud har rättat han från cancer, jag vet inte vad. Snälla, vi byter lite. Bro, bort ta från alla tar, jag tar inte från den här, bro. Den är jättegod. Jag gillar bara, det är klart jag tar. Hej, Jinx, där var du! Fucking broder! Berätta då, Jinx, vad händer? Jag tycker att det är skitkul att se de här avsnitten som du har gjort, hur du har utvecklats. Bro, det började med en idé. Jag ska vara helt ärlig. Jag satt hemma, jag ringer kring och jag säger till han, broder, vad gör du? Det var länge sedan. Jag visade han de här mickarna. Jag köpte två mickar, jag fick på köpet när jag köpte en grej. Jag sa till han, bror, ska du inte starta en podd där? Han bara, alla är på, men vi behöver någon som är kunnig och sånt. Så vi bollade med några namn, sen vi hamnade hos en advokat.
vi bara hjälp oss med det här och sådär. Men han är fett upptagen, bro. Vi vill göra video varje dag. Så nu vi kommer hämta, vi måste hitta någon. 12 månader alltså. Ja, vi vill göra mycket videos. Så nu vi kommer hämta någon som gör ordentligt. Så att vi kan göra 3-4 i veckan. Mm. Och vem ställer upp första avsnittet? Alltid jag, bror. De hämtar mig alltid första avsnittet. Det här var en broder, brorsan. Normal, bror. Jag ställer upp för grabbarna, bror. Jag ställer upp för dig också. Normal, bror. Ställer upp för varandra. Bro. Det är så man gör. Och vet du vad de säger? Alltid när jag ställer upp för folk, de säger, varför ställer du upp för dem där? Du sänker ditt namn. Jag bara, lyssna, jag skiter i mitt namn. Jag bryr mig inte. Det handlar inte om det. Jag vill bara hjälpa folk att komma upp och skaffa plattformar, du vet. Förstår du? Och en annan grej, ju mer man syns, desto mer man blir relevant också. Mm. Även om man håller sig relevant. Bror, er podd, som jag gjorde med, alla gillar den som fan. Alltså, alla grabbar från Norten, de älskar den här podden. Just den här avsnittet vi gjorde tillsammans. Första, menar jag. Ja, det är bara hatare som inte gillar. Det är lätt gillar. Att hata, bror. Det är lätt att hata. Ja, ja. Jag vill säga, gringo, det är lätt att hata, men jag kan vinna. Så. Men vet du vad jag tog med mig från Leo? Det har funkat. Man ska vara hård mot de hårda. Ja, mjuk mot de mjuka. Ja. Det där är verkligen. Så om ni ser det här. Spela inte hård mot alla, bror. Det finns alltid någon som är hårdare än dig. Ja, men jag också säger, jag försöker också ändå tänka relevans och vara försiktig. Det finns ju poddar där ute som är så här, som har fastnat på mig. De tycker att jag hämtar folk från höger, folk från vänster, och man tycker att jag inte borde göra si och så. Jag borde bara hämta orten och hit och dit. Och jag tänker, det där vi stagnerar, bro. Det där vi fastnar. Men ingen från orten vill komma. Ingen som är alassas, ingen som är kunnig. Nej, det finns ju så kallade intellektuella i orten. De går på den här jävla veckan och de lever för den här jävla veckan. De leker viktigt där inom förening. Och sen de tror de är intellektuella. De är kända i 2-3 gårdar max. Sen, bror, de tror att de har ett varumärke och att de är någonting. Fast de är ingenting. Förstår du? Och de här, de vill inte ens komma till hans podd. För att, men nej, jag kan inte synas där, för det finns en massa höger där. Han har hämtat den som är höger, så jag kan inte vara där. Men, bror, man måste expandera. Man måste, även om de hämtar största... Vi hämtar Lamotte till våran kanal. Vi såg själva. Du känner Lamotte, bror. Han bangade också. Han vill inte ha mig där. Jag skulle komma också. Han bangade. Vi ville göra surprise, men sen man råkade säga att du skulle komma. Så han sa, jag vill inte, han bara. Sen han spelade att han inte kände det typ. Sen han råkade försäga sig, och han sa, han bara, men jag bara röstade på Jan Emanuel, min broder. Jag bara, det är därför du vill inte kinesa. Bro, lyssna. Den här killen, när jag kallade honom för Charmute. Jag fram lite mer. Bro. Bro, när jag kallade honom för Charmute, du vet, jag gick in i folk för några år sedan. Och sen jag kallade honom för Charmute. För han heter Lamotte, så det rymar Charmute, du vet. Så idioten, han går och skriver sitt inlägg på sin Facebook. Den här Leo Kinesen, Carmona, kriminell, alla den rånet. Han kallar mig för Charmute, som betyder hora på arabiska. Han går och skriver sådana inlägg sen han begär om Swish. Han är swishtigare, bre. Men han tjänar pengar på det. Han fick en böter 400 lax. Han bara, det var värt varje krona. Jag tänkte, bro, du har pengar, bro. Bro, låt han ha pengar, men pengar gör ingen till man, bro. Kolla på han. Han är helt missbildad, bro. Det där jag sa till. Pengar är ingen till man. Det är från kartellen. Bra. Du har rätt, bro. Men det hjälper på tråden. Det underlättar, bro. Mm. Men Lamotte är skön ändå. Jag svär. Har ni sparades eller vad det var? Ja, alla hejade på mig. Bro. Inte ens jag hejade på mig själv, bror. Men nej, det var roligt. Ni körde ändå några ronder innan. Vi körde 3 ronder. 3 ronder. Det var Göteborg, eller? Det var Göteborg, och jag tror det är en av de mest streamade fighterna. I Sverige? I Sverige. Va? Jag kan tänka mig. Det alltså, var fet. Jag kollade inte på sport. Men på den där matchen, jag kollade och jag hejade på dig. Och... om jag hade liksom tränat mer än de här 8 veckor. Jag hade inte tränat mer än 8 veckor. Och det var meningen att vi skulle inte clincha. Men det här är inte ursäkter, utan det var bara... Det hade blivit en helt annan utgång. Hade det varit idag, det hade varit så. Han ville inte köra ens idag. Men var det igen matchen? Och sen, det var Thai också så här. Det var Thai. Men problemet, det var hans reach, bro. Det var han det var som lång. Fattade han. Du är reach, det betyder mycket i fight. Och du var där nere och kollade. No. Men vad heter det? Han har ju en bakgrund, jiu-jitsu, mycket. Ja, men han hade ju kört. Bro, det där spelar ingen roll, hans bakgrund.
Hade han varit lika lång som han hade tagit han. Ja, men han har ju kört thaiboxning 8 år. Har du sagt att han kör rematch? Han vill inte, va? Du vet, han ringer mig ofta, Lamott. Eller ofta, nu har han kör mot dig, bror. Nej, men valla, vi hämtade han, vi stod på hans biljett och grejer. Sen sitter han och gjorde 400 lax, det var ingenting. Jag bara, bror, då säger mitt par, varför lät det att stå för biljett och hotell? Vad gjorde han 400 lax, 100 lax på? 400 lax, han blev dömd. Bok. Nej, han blev dömd för tag. Sen advokatkostnaderna och alla kostnader. Jag vet, när man torskar måste du betala den. Han torskade på det, va? Han torskade på den. Det här är förtal nummer 3 som han torskade på, tror jag. Ja, nej, han blev dömd för hur många var det? Nej, just det här, det var 7 stycken mot den killen. Mot den killen, ja. Mm. Kanske han blev dömd för andra dömen. Ja. Ja, men han sa att det var värt varje krona. Det är dom, det var värt varje krona. Men vad tänker du? Vad? Vad tänker du? Han menar det här, att det varit med varenda krona, det är att det värt att snacka skit om tjejer som har slöjor och snacka skit om islam. Det var värt varenda krona. Förstår du? Det är så han menar. Nej, det var inte det jag menade. Han pratade om en shuno som var typ aktuell i tv-soffor och sånt. Och sen i domen och sa han inte så känd så det blir förtal. Yani. Men du, han berättade en grej till mig som jag inte visste. Man kan bli dömd för förtal även om man talar sanning. Fattar du? Ja, det är precis som hot. Ja, det är därför han vet den där sexy mamma, bror. Jag väntar på att han ska göra förtalan mellan på mig, men han gör inte det. Mm. Det är samma. Mm. Det kan hända, va? Nej, bror, det blir show i rätten. Det är en rolig rättegång det där. Bror, jag gör show. Skriv kinesen boken nummer 2 om det blir... Det är våldtar 4 månader. Nej, men jag tänkte berätta lite om... Hur var det förut att växa upp? Vi är ändå 94, jag är i den åldern, men eran ålder. Det var inte samma som nu. Det var mycket kultur förr. Vet du vad grejen är? Jag gick in lite i alla rappare att de inte kunde politik och bla bla bla. Alltså grabbarna idag, de är inte allmänbildade. Ni är inte allmänbildade. Men vi var allmänbildade på grund av att förr i tiden det fanns en kultursystem i Sverige. Där det fanns musikskolor, kulturhus, fritidsgårdar, alltså ABF. Du vet, dessa olika SUS, vad ska jag, rekreationer. Exakt. Och det var fullt av sådana. Till och med i fritidsgården, vi hade sådana riktiga svenskar som var pedagoger och som lärde oss kulturen och gav oss böcker, läste den här, har du hört om den här Pippi, de lärde oss svenska traditioner. Mm. Vi firade de svenska traditionerna. Mm. Förstår jag menar? Så det var en helt annan push på den svenska kulturen hos oss invandrare på de här invandrartäta områdena. Men nu har de ju skurit ner på allting. Det finns inte ens, förut fanns det till och med musikskolor. Alltså, Blatten kunde gå in bland svenskar genom att lära, han ville lära sig att spela fiol. Han går in där, han träffar svenskar, han lär sig de här, han blir bjuden. Bro, jag spelade fiol. Ja, min lillebror också. Så du vet, de blir bjudna hem till varandra och du blir integrerad. Men nu när de tog bort alla de här grejerna och lämnade några fattiga fritidsgårdar med folk som inte ens pedagoger. Men du har inte gjort en grabb. Ja, som inte ens pedagoger. Det är klart, bro, det ska bli tjorba av alltihopa. Så det där är den största skulden till att svenska rappare inte kan ens ett dugg om politik. Jag är inte så mycket politikaktig. Alltså, jag kan inte så mycket... Jag kan... Det man borde, måste kunna, ja, på gränsen, fattar du? Men nu, de senaste veckorna, jag har gått in lite djupare. Ja, för till exempel när jag pratade med Adel och Drejlo, när Drejlo var aktiv. Och jag gick in i dem lite, vilket var fel också, för att jag borde tänkt efter. De här grabbarna har inte haft samma uppväxt som vi har haft. De här grabbarna har växt upp i ett område där staten har lämnat. Så de har inte längre några kulturinstanser överhuvudtaget. Alltså, och de människorna som styr de här grejerna, det är inte människor som är pedagoger, som har studerat och så vidare. Som har den här, alltså du vet, förr i tiden, det fanns en vilja från svenska, från hjärtat, att vilja lära oss om Sverige och integrera oss. Och vi var också nyfikna för att vi fick kärlek från dem. Men idag det finns inte det där kvar.
Nu är de bara där för att göra sin tid. De tittar på klockan, de öppnar och stänger. De blir som plitar, mannen. De går och öppnar och sen de gömmer sig i kontoret sen de stänger. Ja, det känns som det dog ut efter Olof Palme. Ja, efter Olof Palme hela den här grejen dog. Och det är därför hela orten är oallmänbildad. Det är just på grund av Olof Palme. Sen Olof Palme blev mördad. Alla de här grejerna som var för arbetaren. För arbetaren förr i tiden, de som jobbar i fabriken, de som jobbar överallt, de var väldigt intellektuella, de var skolade, för att sossarna gav dem böcker, läste den här prosan, läste den här författaren. Alla var intellektuella, de som jobbade i fabrik. Även fast de jobbade i fabrik, de var stolta fabrikarbetare. Ja. Och de kunde leva för de här fabrikpengarna. De kunde skaffa sig ett liv med de pengarna och de blev bildade. Men sen när de klippte Palme efter det, då kom den här nyliberalismen i hela den här USA-stilen. Ja. Och då är det bara den starkaste överlever, bro, förstår du? Det är det som är synd. Så det är väl det som är stora skillnaden. Sen finns det en annan aspekt i det här som jag... Kommer du ihåg, att jag bryter, kommer du inte ihåg i Kungsgatan när vi var kickers? Det fanns till och med fritidsgård där, det fanns piano, vi kunde gå in där och chilla och svenskarna, de bara kom, kom. Det var dit jag ville komma. Ja, de ville typ, de var som bouncers, de bara kom. Och sen när vi ville gå, nej, nej, gå inte, här, ta kakor, bullar. Det här jag vill, för jag bara... När jag var liten också, det var så där lite ugn och lotta och ja. Lite, men nu har det dött ut helt. Det jag tänker på, grabbar, så får jag prata. Ja, ni går in. Du måste vara snabb här, bro. Nej, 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 så här, eller, ja. Så här tänker jag, och det är lite grann, om jag fortsätter på det du säger, det fanns ju folk av alla slag som jobbade med unga människor. Exakt. Det var, och framförallt så hade vi liksom bara en enda grej på plattan, så fanns det en kvinna som heter Maria som spelade piano. Ja. Det är också en stor signal att i samhället, du vet, det har funnits en kvinna, hon är död. Hon stod och spelade piano varje dag, tror jag, på klockan 11. Stod hon och spelade på plattan. Men det var hon som sålde kassetterna, va? Hon sålde kassetterna, ja. Men och hon var ju liksom, jag vet inte om hon var evangelist eller kristen eller om hon var... Jag vet inte, och det var helt oväsentligt, men det fanns alltid en sån person. En annan sak är också det vi kallar för uppsökare. Det fanns alltid uppsökare för ungdomar. Du vet, ja. När du var inne i stan så fanns det alltid, de hade olika jackor och de fanns där överallt för ungdomar. Sen hade vi någonting som heter Non-Fighting Generation. Ja. Det var ju några ungdomar som var med i en organisation. Sen, Guardian Angels också, kommer du ihåg dem? Och sen hade du de här Angels. Ja. Och sen hade vi också mammor på stan, farsor på stan. Förstår ni? Och liksom, det var så här, gröna jackor, röda jackor. Och de här syntes också väldigt, väldigt mycket. Så där, på tal om det här kulturella, det att det fanns alltid vuxna som fångade upp. Och sen kommer du ihåg den här gången, vet du, det fanns till och med Aina på den tiden. Var du med, bror, när vi var på plattan? Jag tror han var med. Vi var på plattan, jag vet inte vad du, jag, Telema, Pelle, Kincho, vi var på plattan. Och du vet, alltid vi hade inte en krona och det fanns 16 års disco där i plattan, där under. Yeah. Så vi hade inga para, så du vet, vi var idioter, vi tänkte vi robbade. Vad heter det, Subway, va? Ja, Subway. Så vi tänkte vi robbar någon på 500 lax i någon funktion, så vi betalar inträde så vi kan gå in. Inside. Kingside. Ja, Kingside. Och du vet, snuten, fanns två snutar. Ola och de såg att vi höll på och väntade på offer. Så vet du vad snuten gör? Han kommer fram till oss. Han bara, grabbar, varför står ni här och hänger? Vad gör ni? Vad gör inga dumheter? De bara, nej, nej, men du vet, vi vill gå in här, men vi har inga pengar. Vi vill gå in, men vi har inte en krona. Vet du vad han gör? Han tar pengar från sin ficka och ger till oss så att vi kan gå in. Polisen! Men det skulle aldrig hända. Förstår du, bro? Han tar från sin egen ficka och det där jag glömmer aldrig. Sen varje gång jag såg Aina, jag såg han i, vad heter det? Jag gick i plattan där och jag tog pennen från Jobro. Vet du vad jag såg honom? Jag ser han håller på att brotta den hårsare. Så jag bara, vad händer, bro? Kommer du ihåg när du kommer? Han bara, hej, jag jobbar, lämna mig. Jag såg honom i Sumpan. Vänta lite nu. Jag såg honom i Sumpan förra veckan. Och du bara, hej Ola, han bara, du vet, han blir skitgammal. Ja. Så Micke och Ola, och ja, de fanns Micke, ju runt. Micke. Du vet, Micke, han blev ju piketpolisen. Ja. Det var mer som att vi är baseballliga. Nej, inte den här drängen, det är den här som har gjort en bok nyligen, den här, han är värsta, nej, Mats, den här korrupta polisen. Han är största korrupta polisen. Vi pratar om Micke och Ola. Nej, men du vet, Mikael, vet du vad, han blev ju piket sen, och sen han såg hur smutsiga piketen var. Så han hoppade upp piketen och skrev en bok emot dem. Okay. Micke Ola. Det var Micke, det var han som gav oss pengar.
Han hade hjärta. Han gav oss pengar när vi inte hade pengar. Han bara, jag vill inte att de här grabbarna ska gå och spöa någon och riskera och göra värsting grejer för att gå in på fucking disco. Förhindra brottet. Ja. Nej, det behövs saker för att förhindra. Så bro, det fanns kärlek för det. Det fanns en helt annan aura. Och vi var också mer kärleksfulla. Och det är därför vi inte har varit så råa heller. Vi har varit råa när det behövs. Okej, jag fortsätter nu vad jag var, mina herrar. Alltså, nej, men skillnaden på då, vi har ju två olika ord för det. Jag tänker att det som var förut, det var bemötande. Det som är nu är konfrontativt. Exakt. Ja. Det där är skillnaden. Ja. Och någonstans, det kesna. Rövleskriva. Med penjan mustojna. Du kan helst spanska. Nej, gärna på det. Nej, det är romanes. Det var romanes. Men är ni med mig någonstans? Jag ska komma fram till knullet. Det jag menar är så här, broder. Det är att det som håller på händer idag, när vi pratar polarisering så är det inte ett ord som folk bara kastar ur sig. Jo, många kastar bara ur sig, men polariseringen är på så många olika plan. Jag menar, vi har den politiska polariseringen ute i samhället. Mm. Liksom det som håller på händer i politiken, höger, vänster, det är också en del. Men också polariseringen som vi har ute i samhället så som folk bor. Alltså folk som bor på så kallade, inom parentes, segregation, utsatta områden. Jag gillar inte att använda det ordet, vet du varför? Men jag får göra det nu så att folk som har ett litet, relativt nämnbart läshuvud kan förstå vad jag menar. Men sen så har vi då liksom andra glesbygden, folk ute på landet. Du vet, du kommer ut på landet, det är helt annan aura. Om du kommer till exempel ute till, du kommer till Eskilstuna, Norrtälje, är det bara Norrtälje? Det är en helt annan, liksom, det är ett helt annat system. Men vad jag vill ha sagt är att människor idag i Sverige, också en förklaring till att Sverige också har blivit ett av Europas farligaste land idag. Men det är för folk har tröttnat också. Inte bara att folk har tröttnat, det är att vi också har någonstans gett upp. Alltså gemene man har också gett upp. Jag fattar hur du menar. Folk tänker... Alltså vi har inte gett upp, jag har inte gett upp, Victor har inte gett upp, ni har inte gett upp, men folket i allmänhet. Men också jag förstår dem varför de gör upp, för att bror, vi ser ju nu med inbrott hemma hos dig, du ringer Aina, de kommer komma dit, skriva lite papper, tagga, du tänker, men om de hade gjort det hos Djursholm, de hade lagt mer energi på det, folk, alltså... Nej, men alltså, det största problemet som jag ser är lite i alla fall vad jag har hört på kåkarna när jag träffar grabbarna från orten, det är att det finns inget förtroende kvar. Det är det som är problemet. Och det finns inget förtroende för varken myndigheter eller rättsapparaten, just på grund av att, som man säger, Victor, det är mycket konfrontativt. Det finns ingen önskan efter att ha en kommunikation, en dialog. Förstår du vad jag menar? Nu är det bara så här att du får en batong i huvudet och sen bara håll käften, förstår du? Mm. Istället för att liksom försöka komma och säga... lyssna min broder, jag vet din mamma, du har jobbet hemma. Hur många bor ni hemma? Hur många? Ja, vi sover tre i ett rum, fan. Men jag vet att det är svårt det här. Jag vet att det är svårt att motstå att inte sälja knark. Men jag måste säga till dig, jag har sett de här grabbarna som har tagit den vägen och det slutar alltid illa. Mm. Förstår du? Bara en sån grej! 100%. Jag tycker att man ska... 100%, ja. Förlåt. Man ska samla ihop folk där ungdomar tycker det är roligt och hämta folk som är kunniga inom den här branschen, alltså kriminaliteten. Ja. Förklara det, hur snett det kan gå vilka risker och vilka vägar som man kan ta annars. Nu känns det bara som att det är hat på alla håll, att det är bara en splittring, för att det är bara en massa hat mot allt och alla, och alla pekar på alla. Men sen har vi också dessa projiceringar. Alltså de här projiceringarna som finns från samhället, projiceringar som finns från sociala medier, tidningar, media. Det är så mycket och det blir så himla kontraproduktivt när vi har det sådär. Och det är därför jag kan köpa att du säger så här att, ja men vadå, om de kommer till hit till Tensta, glömmer, får jag bara fortsätta broder? Jag fattar din känsla. Och jag har också känt av och sett saker med egna ögon. Men vad jag menar är att det som händer är att det finns liksom en mediebevakning och också en berättelse om Sverige som inte alltid stämmer. Nej. Förstår du vad jag menar? Och det projiceras också på ett sätt så att det blir fel. Och folk går med misstänksamhet mot varandra. Så när snutar kommer in, låt oss säga här,
Och så de kommer, de är på tårna. De är på tårna och de är väldigt hårda. Och jag har också sett den skillnaden. Till exempel, jag jobbar ute i Bro. På behandling. Bro är också drabbad. Bro är drabbad. Men jag har varit i Bålsta när de bara har hämtat någon. Det är inte så, det är inte så, alltså förstår du, så att jag fattar den grejen, men jag vill också så här att vi sitter här också. Och jag brukar ju säga det, jag är en obotlig romantiker kanske, men jag har en tanke om att låt oss försöka berätta historier om Sverige som är nice. Exakt. Historier om Sverige som innefattar det här som vi har här. Förstår ni vad jag menar? Nu, det som du berättade, en polis var G. Vet du vad som händer? Bro, jag bara köra den här Sweden. Jag går med den här kepsen, folk tänker jag har tappat det. Men absolut inte tappat det. Det är för att det är kärlek till Sverige. Sverige är ändå Sverige. Och du vet, jag kommer ihåg, bro, när jag kom till Sverige. Det fanns, jag hamnade i flyktingsförläggning. Det fanns en kvinna, hon heter Gudrun. Jättesnäll, hon var så dagmamma. Bro, hon älskade oss. Vi var svartskallar. Hon tyckte, hon bara, ni kommer från krig. Vi ska underlätta för er. Och du vet, hon tyckte om oss från hjärtat, bro. Och sådana där grejer, du glömmer inte bort. Det var inte en svensk. Man var blond, man har aldrig sett en blond människa. Helt plötsligt, hon älskade dig, hon kramade, hon gjössade på ditt hår. Förstår du vad jag menar, bro? Du vet ändå. Och du vet, Sverige ändå. I allmänhet, svenskarna, det är väldigt bra människor. Det är goda människor, de har goda intentioner. De vill hjälpa och så vidare. Men problemet är bara den här indoktrinationen som de har från staten. Det är det som är problemet. Hur tänker du där? Men alltså att, alltså problemet är att det är agendan som drivs från media. Mm. För att det allt styrs ju från media. Ja, men okej, okay, vi säger samma sak egentligen. Mm. Det är det jag försöker, ja men bra, jag ville bara fatta vad du menar. Så det vi säger är... också, alltså, jag ska inte säga att alla är dåliga. En gång jag till exempel, tre poliser pekade ut mig för ett rån. Ja. Som jag inte hade, jag var helt oskyldig. Vet du jag kom ut, alltså jag satt häktad för den. Vet du jag kom ut? Jag, den tiden det var rån. Jag var med en annan polis här i Glömminge gränd. Han vittnade och sa när jag fick rånlarmet. Jag var med, alltså med mig. Ja. Han tog ut mig från häktet efter några månader. Jag skulle bli dömd om jag inte var med han. För att tre poliser säger att vi är 100% säkra att det var du. Mm. Vill de sätta dit det, tänker du? Ja, inte sätta dit mig. De trodde säkert det var jag kanske. Men... de var nära. Ja, de var nära. Alltså om inte jag hade den där polisen, jag hade åkt på den. Jag är ärlig. Ja. Jag kan visa för nej, jag blev inte dömd. Så alltså du vet, Sverige... alltså, Viktor har ju växt upp i Älta bland många svenskar. I mina flyktingsförlängningstider... Nej, inte från Älta, men... ja, men i Nacka, Älta. Det är viktigt. I alla fall. Och vad heter det? Jag växte upp när jag kom till Sverige. Jag bodde i Oxelösund. Det var så här riktigt svenskt ställe. Och jag har alltid varit social, så jag tyckte det var tråkigt att hänga med chilenarna och de andra. Så jag gick ju med svenskarna. Så mina första vänner i Sverige, det var ju svenskar, de bjöd mig hem. Får jag fråga en sak? Mm. Kände du skillnaden, för hur gammal var du när du kom till Jordbro? Vad var det? 11, ofta? Nej, när jag var i Jordbro, jag var 13, bro. Ja, du var så pass stor. Ja, men okej. Okay. Jag var 11 när jag kom, jag var 14 när jag kom till Jordbro, jag var 11 när jag kom till svenskarna. Okej, okay. Så att, hur pass mycket... och på vilket sätt kände du skillnaden när du kom till Jordbro mot Oxelösund? Alltså, vad var de drivande? Svenskarna, grejen är så här, jag fick lära mig att det finns rasism. Ja. Men samtidigt finns det svenskar som inte är rasister. Ja. Men det jag fick lära mig, det är att tyvärr, de svenskarna som inte var rasister vågade inte stå upp mot de som var rasister. Förstår, det var det som var lite konflikten. Deras version av tystnadskultur. Ja, och sen, du vet, det fanns också rasister. Yani Al-Assas, de sa svarskalla till folk, men sen, till exempel bara för att jag var bra på någonting, jag var bra på att dansa, jag var bra på att göra någonting, jag fick guzzar, då de tänkte den här, och då sa de till mig i ansiktet, du är bra, men inte de andra. Förstår, det var det där, det var inte roligt, för det, ja, för det tog på ens självkänsla, och man gick med lite sådär med knuten näve i fickan, för att... det blev för mycket ibland, du vet. Det blir, du vet, som en förnedring, förstår du? Att de kallar dig svarskalle och sen du går med dina svenska vänner och de reagerar inte och de här säger svarskalle och jag måste gå och slåss kanske och klara mig själv, förstår du? Och de andra, de blir nojiga, de taggar, förstår jag menar. Så det var lite, jag var ensam, men jag hade ändå de här vännerna jag kunde gå hem till och jag lärde mig svenska mer om, men de backade inte mig på det sättet, förstår du? Men sen när jag kom till Jobro, det var för mycket åt det andra hållet. Så det var så här,
för mycket svenskar och lite rasism och så. Och sen det andra, det var för mycket blattar och det blev omvänd rasism där. Mm. Att det blev så här, jävla svenne man är knulla. Och du vet, svenskarna blev helt plötsligt lite förtryckta. De blev offret. Ja, i Oxelösund jag var offret, men när jag kom till Jobro, men vilket Jobro är också väldigt arbetarklass, oprivilegierat område. Mm. Och där blev det mycket så här, jävla svenne, låna med din moppe, sen man tagit iväg en timme, två timmar. Tillbaka, nej, vi lämnar bro, det var inte så avancerat. Ja. Jag lånar med det i 10 minuter. Okej, okay, då tänker jag fortsätta. Ja, men då har jag det där. Så kontentan av det är att de upplevelserna som du har från Oxelösund och de som du fick i Jordbro var stora kontraster. Ja. Okej, okay, får jag fråga dig då. Har du i något läge i ditt liv varit i ett område som är mer svenskt än det du är ifrån? Ja. När var det? Jo, när mina föräldrar... jag åkte till... Jag var i sån här kvinnojour i en villa. Hur länge? I Liljeholmen, 1 år. Okej. Vad var de stora, exakt samma fråga, vad var skillnaderna som du märkte väldigt tydligt från här och där? Skillnaderna var att här man ställde upp, om jag gick till affären det saknades 2 kronor, 3 kronor, han sa det lugnt. Där att de var mer, eller kanske det var bara för att det är jag, alltså en svart han sa nej. Är det samma jämförelse som du gjorde med att polisen kommer hit? Nej, du fattar vad jag menar? Det var mer kärlek här. Kanske för att, vet när man är utstött. Om du är utstött, jag är utstött, vi kommer klicka på ett annat band än om du har det bra, jag har det bra, han har det bra. Samhörighet? Ja, det var mer samhörighet här. Där det var mer, alla förklarade sig själva. Typ. Alla hade råd, alla gjorde sin grej, de hade sina pengar, gjorde sin film på fredag. Fattar du skillnaden? Jag fattar. Det var typ sådär. Men vi hade mycket hjälp från SOS. De skjutsade oss fram och tillbaka till Tensta, till skolan. Alltså jag bodde där, men jag gick här i Bussingö-skolan. De har rivit den här skolan. Så det var stor skillnad. Alltså, från att bo i en läge, vi bodde i en villa helt plötsligt, fattar du? Ett år. Men ja, det var stor kontrast. Det var den kontrasten. Och jag tänker om jag ställer dig samma fråga. Berätta bara om den här Douglas. Du kommer ihåg ända till smink. Dogge. Fotbollsgrejen. Ja, jag spelade i Bromma pojkarna. Och då jag blev bjuden till en födelsedag. Värsta villan, han hade ordnat där nere i källaren. Sin kalas. Då jag märkte direkt alltså, de lever på ett helt annat sätt alltså. Jag var kanske 7 år, 7-8 år. Men till allihopa i alla fall, sådana tips till allihopa. Alltså när jag var ung och sådär, när jag bodde bland svenskarna, du vet, och det var mycket så här status och vem som hade det, vem som ägde det, vems pappa som hade pengar. Och sen det blev så också i orten också, vilka som hade pizzerierna, restaurangerna, eller du vet, barnen från radhusen, svenskarna. Alltså du vet, man tänkte mycket på status och vad man hade och inte hade och föräldrarnas status och så vidare. Men i slutet av dagen, alltså, efter så många år i liv och så, vet jag ändå levt ganska mycket. Jag har varit befunnit i många samhällsklasser, i många nivåer på olika ställen. Och jag har kommit fram till att egentligen status, etiketter och så vidare, det helt betyder, det gör inte att du mår bättre. Och dessutom hur folk ser det. Det spelar ingen roll, förstår du? Alltså, om du är en busschaufför, det är skitsamma man. Om du är busschaufför, du kan vara en rolig människa som är omtyckt, som kan vara älskvärd och som du kan ta hand om din familj och du lever ett glatt liv. Vissa lever bättre utan pengar. Exakt, så jag ser det här med också etiketter. Ja, till exempel, jag blev chef. Jag blev chef. Och nu när jag fick jobb, jag har aldrig jobbat i hela mitt liv, bror. Det är första gången jag jobbar. Och sen, bror, jag kommer dit, jag pratar med personen som scoutar mig, så jag har intervjupar, vi pratar, så hon ser att jag har kompetens, så hon ger mig COO. Jag vet inte ens vad det är, bror. Men alltså, det värsta grejen, egentligen, jag lägger COO och jag är fet, förstår du? Men jag ser inte det så. Jag ser det bara, jag går dit, jag gör mitt jobb bara. Jag skiter i vilken etikett. Sen en advokat som jag känner, han bara, du borde vara CEO. CEO är bättre, du vet, ändå du är smartare än den där CEO. Alla så här sitter dit. Jag bara, lyssna bror, jag bryr mig med fucking etikett. Jag bryr mig inte. Alltså jag vill bara gå dit och jobba och må bra och känna att jag gör någon nytta. Förstår du? Det är det som är viktigt för mig. Sen vad de lägger för etikett på mig här, det skiter jag fullständigt i. Du har rätt där. Ja, jag vill säga tillägga en grej med det här utanförskap eller med blandningen. Eller bror? Förlåt, jag fattar. Det är samma sak, alltså. Tycker du,
eller det borde inte fråga. Jag tycker att det är samma människor som människor. Yani om du bor i en fin område eller om du bor i en ghetto, det kommer alltid finnas några som gör kaos. Vet du hur jag märkt den grejen? Att människor, exakt, exakt. Vet du hur jag märkt den grejen? På tal om att ha varit i samhället olika klasser. Jag har verkligen varit på en helt annan plats som jag tror att jag vill aldrig tillbaka dit, men jag är ganska tacksam över att jag var där. Jag har bott med människor under jorden. Och jag träffade en kille, Stålis. Hans namn bara säger allting. Stålhandske. Nej, men Stålhandske. Ja. Fattar ni vad det är för namn? Mm. Det är värsta adelsnamnet. Jag vet. Och Stålis, hans historia var väldigt så här. Han är född med allt. Han valde att ta den där vägen. Han åkte till Thailand. De skulle smuggla. Han och hans kompis torska i Thailand. Hans polare fick dödsstraff. Innan hans polare fick dödsstraff, han fick HIV i fängelset. Sen fick de dödsstraff. Och Stålis fick, jag tror han får 40 år eller någonting. Och sen den här thailändska kungen varje år på sin födelsedag, han var en av dem som de friade. Och sen han hamnade i kåken på svensk i Sverige. Så han hade redan suttit kanske 8 år i Thailand. Och sen kom han hit och gjorde de sista typ 2-3 åren. Och sen nu är han hemma. Sen blev han heroinist. Och han är fortfarande ute på gatan. Men han var där, och du vet. Och det var där jag såg, och du vet, hans mamma och pappa, de umgicks med drottning Silvia och alla de här och sådär. Och det var en annan kille, jag gjorde ju några grejer innan, när jag var liksom mer kriminell, hade en mer kriminell identitet och inte var pundare. Du vet, när vi höll på, när det var mer liksom... Bax och sånt där. Ja, men också, så här, vi gjorde så här rikskupongstötar och sådana grejer, så sålde vi en massa lägenheter. Och en av dem var drottning Silvias gudson. Oh, han som var på Raven. Och han, drottning Silvias gudson. Bernadotte heter han. Och jag gjorde en grej med honom. När vi sen hamnade i de här tunnlarna, så bara sitter och Stålis, han är ju lite äldre än mig. Han bara, fan. Han bara, min kusin brukade göra någon grej. Jag tror att det var med dig de gjorde de här. För det är en lång historia. Vi gjorde några rån och det var en massa grejer. Vi sålde lägenheter flera gånger. Och så när de skulle betala, handpenning, så gjorde vi rån. Och handpenning var alltid en hundring. Typ. Så vi gjorde en hundkid där åt gången. Så att han bara, jag kommer ihåg det. Och där slog det mig. För sen han och jag, ofta varje dag, vi gick till samma soppkök. Ni vet soppkök. Man gick och hämtade dagens mat sådär. Och du vet. Jag var inte tiggare, men man gick ju ändå... Du fattar vad jag menar? Du tog det som fanns. Jag tog det som fanns. Och jag kommer... Nej, men lyssna nu. Och jag kommer, bro, det är ändå... Får jag bara fortsätta? Bro, det är en kabbe. Det är billigare än kabbe, bro. Du slipper och betala lunch. Och det var alltid lunch. Så att om jag inte betalar lunch, bro, min kabbe är billigare. Jag går inte bak. Jag är plus. Och jag kommer ihåg... Bro, jag känner att ditt liv, du räknade kabbar bara. Allt kan vara. Det var bara en kabbe. Allt var en rövning. Där är en kabbe, där är två kabbar. Han såg, bro, han såg den här snusen, där är, nej, det här är en och en halv kabbe. Kabbe, det är inte spruta. 0,25 var det. Eller 0,33 eller? 0,2. 0,2 till och med. En rödning de kostade också. De kostade 500 spänn per en kabbe. Och så jag kommer ihåg när jag gick där med honom och jag tittade på den här. Han var alltid så här, han hade passliskigt hår. Han var, det är viktigt hur man ser ut. Och så gick jag, så tänkte jag så här, jag bara, fan, att värdera folk utifrån vad de är. Kolla den här kiren. Ja. Förstår du, han har valt att vara så här. Alltså, jag bara, kolla, han har valt att vara så här. Och det var det som var så jävla intressant, för jag kommer ihåg, du vet, hur jag bara så här. För så nu när jag tittar på människor, du vet, kolla nu, jag har en bra klocka, jag har, alltså du vet, men jag vet ändå, det finns alltså, det du säger det, och det är klockrent. Ja. Du vet, vi kan inte så här, hajar ni vad jag menar lite grann? Ja, alltså vi är bara människor. Vi är människor, alla. Eller som jag sa tidigare, vi vandrade hjärtan i en... Och jag kommer ihåg, han var fett stroppig. Han var fett stroppig också, vet du vad han brukade säga? Du vet, vi alla hade sus, du vet. Han bara, ah, men jag har sus från Östermalm. Han menar, jag har det bästa av det sämsta. Ja. Han var helt bortkommen, han fattade inte. Du är längst ner, man. Ja. Batteriet, den blinkar alltså. Okej. Ingen fara, bror. Men jag tänkte tipsa folket. Jag vill att du går ett varv. Nej, du går ett varv. Vi låter alla få tipsa den här gången. För du har mycket olika. Knowledge. Fattar du?
Du kan börja, sen du, sådär. Hur tänker du tipsa? Vad skulle du ge för tips till folket som kollar, yngre generation? Låt aldrig någon annans bojor fängsla din själ. Det där var någonting, kan du förklara det? Jag kommer göra det. Ja, du vet, det där är mitt mantra. Jag, du vet, när jag var yngre, och när jag läste böcker så kommer jag ihåg att det var en snubbe som sa till mig, han bara, hörru. Va? Jalla, kör du. Det viktigaste. Ah, nej, men så här, när jag var yngre så hade vi en snubbe, han var så här harmynt, du vet. Jag hade skitsvårt för honom, han var rödhårig. Han var ändå så, han var rak, han bara, hörru. Han bara, alla stora män i historien har gjort egna citat, sa han. Han bara, Winston, Churchill, Hitler, till och med Hitler hade citat. Han bara, Julius Caesar hade typ. Jag kom, jag såg, jag segrade. Alla hade citat. Genghis Khan hade, du vet det här med, du vet, en pinne, du vet, flera man är stor. Så han bara, så skaffade alltid ett citat. Och till slut, när jag skrev den här boken så hade jag redan ett citat. Men det var för att när jag pratade och höll föreläsningar så var det en liten pojke som räckte upp handen. Och jag berättade om min farsa, han hade väldigt svårt att säga till mig, låta mig bli vad jag ville bli. Bro, jag ville hålla på med musik, jag ville bli skådis, jag ville skriva bok, jag ville bli så här. Jag ville jobba. Jag kommer ihåg, det var en gubbe som intervjuade Muhammad Ali, som hette Walter Cronkite eller någonting, tror jag. Jag ville bli sådana som intervjuade, min farsa, käften är du, det var homosexuella som gör de här grejerna. Så att jag blev tjock noise, du vet, sådär. Och jag gillade musikaler, du vet. Han bara, vad är det för grejer? Han spräckte mina, liksom. Så att, du vet, jag brukade vara inne på mitt rum och sjunga låtar. Jag bara, I don't want anything, just saying to you. Han bara, vad gör du, bre? Lek med bilar som vanligt barn. Han bara, vad är det, du vet? Och han brukade kalla mig såhär, marikon, du vet, sådär. Men du vet, och min farsa var stenhård. Men så var det en liten pojke som frågade mig. Han bara, hur? Så var den här pojken, han bara, jag gillar att dansa ballett. Den här lilla snubben. Framförallt? Ja, men framförallt, det var på en fritidsgård. Han bara, jag gillar att dansa ballett. Så alla de, jag såg såhär, somalierna, grabbarna, såhär gambianerna där bort. De bara, de garvade, de bärs. Du vet, de garvade åt honom. Och så sa jag såhär till honom, jag bara, och det bara kom ur mig. Jag bara, låt aldrig någon annans bojor fängsla din själ. Du vet, att om jag har mina bojor, du vet, hans kompisar, de har deras bojor, de är som bojor. Ja, bojor, liksom. Ja, du ska inte låta någon annan bojor tänka din själ. Så att följ alltid din dröm. Låt aldrig någon annans bojor tänka din själ. Mycket fint så. Mycket fint. Valla, den var bra. Jag tycker att det är många blir påverkade i dagens läge. Ja. Och folk bryr sig för mycket vad folk tycker. Ja, men sociala medier, allting är så påtryckningar. Du vet, jag får folk, förlåt att jag bara fortsätter nu, så här, pappor som skriver till mig. Det finns en gubbe där ute, och jag kallar honom gubbe för han pratar med mig också. Vi har en liksom dialog nu ganska. Hans son tog livet av sig för att han var så himla mobbad i skolan. Och att de la ut hans bilder, du vet, han hade somnat på rasten. Vad sa du? Ja, nej, jag tror du menar han nyligen så. Nej, det här är en pojke, det är en småstad, en svensk pojke. Mm. Du vet, han tog livet av sig, förstår du? För att hans kompisar mobbade han hela tiden. Och han var ganska duktig på så här sporter hit och dit. Så han hade inte så här att han var. Men det var att han hade en låg självkänsla, han var nedtryckt hela tiden. Och den enda, och det är inte så lite, men ibland räcker inte det. Den enda som tror verkligen på honom, det var hans egen pappa. Men det räckte inte, för att i hemmet är han trygg. Men så fort han kom ut i samhället, det blev den här. Och sådär. Så att psykisk ohälsa bland yngre är jättestor. Det är jätteviktigt, man står på allvar. Så låt aldrig någon annans bojor fängsla din själ. Valla, bars. Kommer lägga dig en låt, man. Ja. Låt aldrig någons bojor. Någon annans bojor fängsla din själ. Har du någon tips du vill dela med dig om? Bror, i alla fall en sak som jag har märkt nu med när jag har mitt senaste tiden. Det är att folk har blivit, speciellt här i orten, eller jag tror nog att det går utanför orten också. Det är att folk har slutat, folk litar inte på ord längre. Alltså ord har ingen mening. Ord betyder ingenting nu för tiden. Alltså att ett ord är... Om jag säger till dig såhär, jag vet inte, bror, jag gör det här och det här och det här. Och du... Jag står där. Ja, förlåt, jag har kört. Gör den här, steg 1, steg 2, steg 3, 4, 5. Gör de här stegen, du kommer bli väldigt framgångsrik. Folk tror det är bullshit. Precis. Och det som är tråkigt, det är så att
folk tar inte ens tid att lyssna på, alltså, om en människa som är framgångsrik och har lyckats många gånger och gjort saker, om den personen säger så till dig och tar sin tid och ger dig de råden och säger kom, jag ska hjälpa dig, jag ska ta dig härifrån dit, men du måste jobba hårt och lyssna på vad jag säger, då kommer du lyckas. Och sen så tar de det som att det är en lögn, eller så att det, som att det är bullshit, därför att alla blir svikna så mycket, det är så mycket svek här ute. Och jag tror överhuvudtaget det här samhället som är så självcentrerat, att folk sviker varandra, hugger varandra i ryggen, att löften eller strategier eller någonting, ja, det betyder ingenting längre. Och det är det som är synd, för att folk kan aldrig, speciellt de från orten, de kan inte se, de har förlorat så mycket och blivit svikna så mycket, och när du förlorar så mycket har du väldigt svårt att se när du vinner. Du kan inte se när du börjar vinna, för du är så van att förlora och förlora och förlora. Så när du har chans att vinna, du missar den. För att du tror att du förlorar ännu en gång. Det är lite som lyftet. Ja, och det är det som är synd. Jag tycker det är väldigt tragiskt, bro. Väldigt tragiskt. För att det finns möjligheter nu för människor att komma någonstans. Precis de grejerna som jag erbjuder. Men människor, jag vet inte. Nej, bro. Det är synd, det är tragiskt. Och vet du vad jag vill lägga till också? Det här har jag sagt innan, men jag säger det igen. Skit i vad folk tycker och tänker. Har du en dröm eller vill du göra någonting, gå efter det du vill, gå efter det ditt hjärta säger. Om folk säger att de garvar åt dig. När jag började rappa, folk garvade åt mig också. Men man kommer alltid hata på dig när du börjar någonting nytt som inte någon gör. Ja, det är inte bara hata, de är bara avundsjuka. Vet du vad grejen är? Och det är inte, man kan inte, alltså visst, det finns hata, det finns avundsjuka. Men det största problemet är att människor är så vana att förlora, och de är så vana att inte komma någonstans, i alla fall i de här mer marginaliserade områden, att de ser inte möjligheter längre. De ser bara hinder. Förstår du? De vill inte se möjligheterna, de ser hinder. Och när du kommer med någonting och säger jag ska göra det här, istället för att så här, pusha dig och säga istället för att ge dig idéer, de säger nej, det här kommer inte funka på grund av det här och det här och det här. Ja. De ser hinder istället för möjligheter. Det är det som är så synd. Man ska liksom... Vi är sådana här som löser. Vi löser problem. Ja. Det är så man ska tänka. Ja. Allt går att lösa. Problemlösare. Det som jag säger. Det är två stycken quotes som är så här, som jag har hållit mig till hela tiden. Ena kommer från Nike. Just do it. Och sen andra, keep it simple. Just do it, keep it simple. Håll dig till de två. Ja. Du kommer klara dig. Och gör din läxa också. Gå inte in i grejer du inte har gjort din läxa på. Det är nummer ett. Men sen, just do it. Det är bara att kasta ut dig för berget. Exakt så är det. Bra tips. Du vill inte säga någon tips idag, va? Jag har sagt bra grejer alltså. Någonting till tittarna, bro. Ingen kommer betala din hyra, så... Ja, du måste. Lite så. Det är också en bra, den där gillar jag faktiskt. För det är lite här folk, alltså min kanal är ganska, inte utsatt, men många tycker och tänker så himla mycket. Och jag var lite inne på det förut. Andra plattformar som har... De som pratar sitter och kommer att betala min hyra. Ja, men lite så. Men jag snackar inte nu bara om vilka jag hämtar som gäster och sådär. Men det är så många som är inne och säger, men Victor är inte real, han har blivit mainstream, han har blivit så här. Det där tycker jag är flummigt. Bror, i din kanal, därför till exempel jag inte har vågat till exempel komma, du lägger dem mot väggen, bror. Alltså, jag gör ju inte det. Men folk klagar i det. Men folk klagar på att jag inte gör det. Att han inte gör det. Folk klagar på att jag inte... Det beror på, jag menar, som till exempel de som du säger, vet han... Du menar jag är selektiv? Nej, inte. Jag säger inte att du är keff, men om jag är selektiv, nej, men det är lugnt alltså. Du ställer sådana frågor ibland som inte du tar den på heta stolen, fattar du vad jag menar? Det är kanske därför också folk vill inte komma, för de tänker, låt oss gå igenom frågorna innan. Men jag gör ju det.
Men folk vet inte det. De tänker, han bara lägger den på. Men bror, men vet du vad man ska göra? En fråga ger ett svar som ofta ger en vet fråga. Vet du vad man ska göra? Det är den frågan folk inte vet. Bror, vet du vad man ska göra? Varenda intervju, som också när jag gjorde med Victor första intervju. Jag bara, bror, kör bara. Fråga vad du vill. Jag bryr mig inte. Man kollar om man fixar. Nej, bror. Jag fixar. Bror, inte han. Inte han. Bror, varenda intervju jag gjort någonsin. Jag har aldrig ens tittat. Jag bara, lyssna. Kör, fråga vad du vill. Sen jag bara, skickar den. Det släppte. En del vill ha frågor i förväg. Jimmy Åkesson vill inte ha frågor i förväg. Och det kan säga vissa sorts personer. Och det signifierar... Bror, du ska veta. Du ska vara självsäker i dig. Och om du känner dig själv. Om du kan stå för alla dina saker. Kolla, jag har folk... Då, du behöver inte vara rädd för någon. Jag kan säga några som inte har... Jag kan säga några som inte vill ha. Till exempel, nu jag vill säga... Jag vet inte att du ska prata om politik. Sen man går till Viktors kolla... Du kör om politik. Nej, men sådana där höger-vänster grejer gör jag inte. Jag vet, men nu jag bara en exempel. Ja. Det har inte hänt. Så vissa sådana grejer folk vill tycka. Jag inte, fattar. Inte de... För jag kan berätta hur strukturen är. Snabbt. Ja. Jag ringer en person. Eller mejlar en person. Det är inte lika mycket längre att... Alltså, nu är det, mer, nu är det 70-30. Folk vill komma så jag får sålla bort. Jag är ju bokad den där fram till augusti. Förstår du? Ja. Men du fattar. Så att jag skickar och så kastar jag iväg 10 frågor. Jag har 10 frågor. Utifrån den du är så anpassar jag mina frågor. Du får dem i förväg. Du får titta på frågorna. Och så säger jag också. En fråga leder. Så om du har 10 frågor. Du kan förvänta dig med att det är bra där. Och sen så när de kommer så sitter vi där. När vi sitter där så säger jag. Det här är live on tape. Det innebär att jag kommer inte klippa bort saker. Men medan vi kör så har du möjlighet att säga. Det här tar vi bort. Nej, men, det här, så här, men ibland kan man säga saker. Förlåt, det här tar vi bort. Som nu när vi såg det här. Vi bara, det här klipp bort det här. Det här vet vi. Okej? Okay? Så det, bara det ger en trygghet. Sen när vi kör frågorna, då har de redan koll på det. Sen, när vi har gjort det, då får de ett utkast från mig. Färdigredigerat, som de får titta på. En vecka innan den släpps. Det är bra att du ser det. Så när den har släppts, så när de har tittat på den, så bara, men Viktor, nu när det har gått 2 veckor, jag kommer ihåg jag sa någonting om Kincho, det var taskigt, nu när jag reflekterar, det har gått 2 veckor. Jag bara, okej, vi klipper bort den delen. Okay, men sånt där gör inte mainstream media, nej. Förstår du? Och sen när det är gjort, då betyder det att när folk kommer till mig, då har de kommit på 3 olika samarbetspremisser. Och det betyder att jag vill inte hämta någon som inte vill vara hos mig. Och jag vill inte att någon sitter här efter 10 år och bara, fuck, gjorde du vet när du skriver när du blir intervjuad av en tidning, bror. De skiter i, de gör kods. Och jag kan också göra... De kan göra så här att de ska göra en bra intervju om dig, men det är egentligen för gade. Ja, men jag kan också säga, folk måste också förstå att egentligen gör jag det här av goodwill. För att egentligen, jag, så fort du kommer in, och, som nu, när jag kommer in och gått med på den här inspelningen, jag har ingen som helst rätt att säga till dig om du ska... Du vet det va? Det är det, alltså, den som spelar in... Ja, det är vi som har svaret. Nej, men du äger allt det här. Och när jag har satt mig ner och sagt ja till intervju och du har spelat in, då har jag typ skrivit på att det är lugnt. Exakt. Så att det är det. Och det är det folk inte... Så många säger, bro, kan du ta bort mitt avsnitt? Jag bara, bara för att jag är snäll. Alltså, förstår du? Men egentligen, du måste inte. Jag måste inte det. Så du kan inte ringa till Nyhetsmorgon och bara, men det här vi gjorde i fred, ska vi ta bort? De bara, alltså, lägg av. De bara, lägg av. Men vad jag vill komma fram till... Så att i det här sättet att intervjua, så det blir väldigt så här... Men de som har valt att inte liksom... Leo är en av dem. Jan Emanuel är en av dem. Nushen Dagostar är en av dem. Jimmy Åkesson är en av dem. Vad heter hon, den här tjejen, Skyttedal också. Alltså jag har typ, och de personerna som har valt... Bro, Raff, hon är Ebba Busch där hos dig. Ebba Busch har inte kommit än. Det blir naturliga intervjuer. Men inte bara det. Bro, säg inte bara Schleif, hon men, kommer. Nej, men inte bara, inte bara det, utan det är utifrån det Leo säger. Om man vet vad man kommer dit för att prata om. Så därför gör inte jag såna här fyllningar. Jag har sett suttit i Nyhetsmorgon själv. Och så har vi haft 3, kommer du ihåg vad de gjorde mot mig? Hon bara, okej, vad tycker du vi ska göra mot gängskjutningar? Jag bara, alltså, va? Men jag såg inte vad de gjorde med mig på SVT, mannen. Ja! När de lät den här pedofilsonen Tobbe. Ja. Mamma, för det sitter 30... Och jag kontrade! Jag kontrade, men du vet, de tog bort. De bränner mig med flit, förstår du? Och sen en annan aspekt när det gäller den grejen. Jag sitter på Nyhetsmorgon och så pratar de med mig. Och sen så bara säger de så här, vad fan var de sa till mig? Och hon bara... Vad fan var det också? Nej, men inte bara... Men bror, den där hon, när du var på TV4, inte Nyhetsmorgon, när du var på FN5, utan hon, den här brasilianska... Den här hämta, den andra blonda tjejen, hon var ju så här lite nedsättande. Hon bara, varför hämtar du Jimmy Åkesson? Hon bara, och hon, vet vad hon sa till mig? Du sa hon så här till mig, det där gjorde mig irriterad. För jag sa så här, jag bara, men folk klagar på...
vilka gäster jag hämtar. Och nu ska hon försöka trycka till min svenska. Hon bara, hur menar du hämtar? Du menar bjuder in? Ja. Jag bara, ej, lyssna på mig. Alltså. Ja, ja. Kommer du ihåg den där? Ja, ja, bara, ja, alltså. Det där, och det jag fastnar på. Hon bara, men du börjar bli duktig. Janne, hon är en domare som dömer dig hur duktig du är som programledare. Förstår du? Så jag bara, alltså, så titta. Bara för att han vet, hon, där är klassgrejen. Ja. Och statusgrejen. Hon ser ner på han, för det första för att han är svart. Och för att han har kommit från underjorden. Från underifrån och intervjuar folk som inte kanske är så mainstream. Förstår jag menar? Och då där hon känner att hon har rätt och rätta till honom. Förstår du? Och det var där, va? Ja, broder. Och det där jag fastnade på. Jag ringde dig också. Ja, du ringde mig. Och jättemånga skrev. Jag la upp det på sociala. Ja. Jättemånga. Det var riktigt äckligt. Ja, det är rasist. Smutsigt. Det var inte alls nice gjort. Liksom, för att alla fattar vad jag menar med hämta. Ja. Jag hämtade han, jag hämtade hit. Hon bara, vad du menar? Du menar bjuder in. Så jag kommer ihåg, jag vet inte vad jag svarade, men jag var ändå skön. Så jag bara... Nej, du gjorde det bra. Jag bara... Du kan prata. Jag bara, men jag vet inte vad jag sa. Jag bara, men jag ber om ursäkt de som inte förstår vad jag menar med hämta, men vi, där jag kommer ifrån så säger man hämta, man bjuder in folk. Ja, hon vill gärna trycka ner. Men hon är ju skönare, hon brasilianskan i alla fall. Hon har inte varit otrevlig vad jag har sett i alla fall. Hon som är efterfänt. Ja, vad heter hon? Tilde? Tilde var bra, Tilde var bra. Nej, men så att... Alla som har suttit där, kolla på henne, bror. Ja, men hon är latinamerikansk aura. Hon är halvbrasse, halvamerikan och bott i Chile, så hon har lite så skön aura i sig. Men ni fattar vad jag menar lite grann. Så att, och det är jätteintressant hur medieplattformarna får sån... Men det är det här, kolla. Vi har ju personer som dig, personer som mig. Och speciellt jag som är lite så här öppenhjärtlig. Och jag säger vad jag verkligen tycker och så vidare. Och jag skiter i. Och sådana människor som mig, de blir alltid nedtryckta på något sätt. Även fast jag är superintelligent. Och jag säger smarta saker. Så måste de alltid, bara för att de har ingenting att säga, då säger de, kolla, han är så gammal, han gör de här grejerna. Nej, han är obildad. Jag kan säga jättesmarta saker, jätteintelligenta, djupa saker som bara intelligenta människor kan koppla. Mm. Men bara jag kanske säger fel ord på något sätt, jag uttalar fel ord eller jag kanske stavar fel. De bara, kolla, jag kan inte ens stava. Fast hela min poäng är så genialisk, förstår du? Mm. Gaslightning. Ja. Och det där är inga konstigheter och sånt där borde man ta med en klackspark. För att för min del är det lite tvärtom. Mm. Jag pratar bra. Jag uttrycker mig bra, och många känner sig jättehotade. När jag kommer in och så bara kan jag sätta mig och prata med någon. Jag kommer ihåg, jag var ju på de här valvakorna. Men du kan ju alla, du kan ju gammel svenska, du precis. Kan den vanliga svenska. Bro, han har suttit mycket med tjackisar, de pratar med gammel svenska också, bro, eller hur? Nej, jag har läst mycket böcker, bro. Han gör de här grejerna. Först var den där kabel. Du räknar alltid hos. Nu han trycker in de här grejerna. Jag driver. Det är gött, man. Jag har suttit på bunken, man. Jag driver. Jag har också lärt mig på bunken att läsa, man. Jag driver. Nej, men jag har lyssnat. Kommer inte ihåg. Tjack i svenska. Lyssna nu. Men kommer du ihåg när vi satt på Stor... Nej, var det Stor... Nej, det var... Storboda. Var det Storboda vi satt där? När Biladen och grabbarna klippte tonen. Ja, du skulle vara med på Arlanda Ronen, bro. Kommer du ihåg? Ja, jag kommer ihåg. Ja, i alla fall. Jag gick bak, bro. Kolla. Bro, kolla. Vi är där, Victor och jag. På något sätt, Gud sätter oss, när vi jobbar en volta, vi sitter tillsammans. Två gånger, först tävling. Ja, först tävling, sen Storboda, jag säger, abba Victor, min volta är räddad. Kommer du ihåg förtroenderådet? Ja, bro. Berätta förtroenderådet först. Ja, bro, det är några tjack, de är tandläsare, du vet. Och du vet, de har tjack som gör förtroenderådsgrej. Bingo. Lyssna nu, det här är sjukt, lyssna. De tror de ska bestämma grejer och de ska bestämma över oss och hit och dit. Och helt plötsligt, jag kommer dit, bro. Jag är inte i krig med de här juggarna och sånt. Jag ska göra Arlanda Ronen, Jenny. Och sen den tandlös tjackis, bro. Han ska bestämma och säga, tyst. Vad var han? Nej, så här var det. Det handlar om pengar. Det var en som heter Nisse. Han hade honom förtroenderåd. Du vet, de tjall pengar, bro. Och de här blattarna som var där, de sa ingenting. Du vet, så här, Raffi Shamoon eller alla sådana här. Du vet, så kommer ihåg, han var där. Raffi bara, han bara, bro, de här är de... Han bara, nej, jag tror de inte på det. Jag bara, jag vet inte, men det känns skumt. Ja. Du vet, ibland de avbokar att vi ska göra det här, men det känns som att då har vi ju pengar över. Ja. Det är 1+1 är liksom 2. Och sen Leo kommer, Leo bara, ej, det här funkar. De bara, sätt dig ner när vi pratar. Vi bara, va? Ja. Vet du vad vi gjorde? Vi bara, vi diskuterar i tur och ordning. Ja. De
och vi bara hej då, vi gick ner till... Vi bara, ska jag ta den här? Vi gick ner till gymmet. Ja, jag tog den här grejen, kom. Vi stod där nere, hela kåken körde vi mot. Ja, bro, men de vågade inte. Sen vi tog över hela skiten. Nej, men när vi satt på den volten... Ja, men i alla fall... Ja, nej, han och jag, vi hade hela stället, bro. Det räckte med han och jag. Vi styrde hela stället. Och sen, bro, kolla. Och sen, han och jag, han läste böcker, jag läste böcker. Och sen varje dag Dagens Nyheter, lusläste Dagens Nyheter. Det var så, i kriget ju. Ja, och det var då, du vet, jag alltid läst tidningar och Dagens Nyheter och de här. Och du vet, du lärde bra svenska. Och du lärde skriva också, artikulera. När du läser mycket böcker. Faktiskt. Ja, ja. Så vi satt där, han och jag, vi satt där. Och snacka skit, vi spelade in gamla låtar, han spelade Mulle med Tjaxarna och du vet såna grejer. Ja, bro, och sen vi satt där, bror. Och jag satt och kollade på Dagens Nyheter, så jag bara kollade på bostadsrätten. Nej, bror, den här, jag ska japp. Efter rånet, jag ska japp den här 4-5 miljoner Östermalm. Jag bara, vilken lägenhet ska du ha, bror, du vet såhär. Sen jag bara, bror, vänta på mig, snälla. Jag gav han para. Jag bara, bror, ta pengar, gå inte och gör någonting. Vänta på mig bara. Bro, han går och köper en kabbe. Hur många dagar tog det innan du gick och köpte en kabbe? 2 dagar, bror! Förstår du? Bror, för en lax jag gick bak på, jag vet inte hur många miljoner. Ja, bror. Hade ni inställt att du skulle sluta? Bror, ja. Bror, lyssna, jag var med honom varje dag. Jag var med varje dag, du väl tränade. Jag har ingenting, vi tränar. Vi ska bli rik, vi ska börja jobba som förut. Gamla tiderna, nu vi ska göra miljoner. Förr vi sprang efter små pengar, nu vi ska springa efter miljoner. Bror, jag ger en para. Snälla, gör ingenting, bror. Vänta på mig bara. Du ska göra para. 2 dagar han går och köper en kabbe, man. Bror, inte ens 2 dagar. Bror, vad hände sen när du såg i tidningen? Hur kände du när du såg i tidningen? Nej, jag såg. Jag ska berätta när jag såg. När du såg i tidningen? De pratade med mig innan vi ska göra, du vet, med bilarna innan. Och, alltså, ja. Det var innan rånet. Jag gav han hela grejen. Jag hade hela grejen. Ja. Bror, folk kom hem till mig där och du vet, efter rånet, allting. Så jag, ja, du vet, förstår du? Ja. Så jag bara sitter, jag sitter på en toa i här torget. Jag är en gypsy, jag är bubo av vila i frid. Och han stammar, han bara... Telema. Han bara, morre, må han vila i frid. Han bara, morre, du må tog i Arlanda. Jag bara, here we go. Jag bara, får jag se? Jag ska få se. Jag bara, bror, jag sitter i ett rum, en toa, det är så här. Telema, som stammar. Sen en skitjobbig somal, Ahmed. Han bara skriker, sen en svennebrud. Så jag sitter och läser, jag ser att de har gjort allt exakt, jag vet allt. Ja. Bro, jag har fått hela den här planen. Jag sitter, så jag tittar upp, jag kollar på dem jag är med, jag bara... Du bara, vad gör jag? Och det är det, jag träffade inte han, för det tog många år innan jag träffade han. Ja, ja. Alltså du vet, efter så träffade han på riktigt. Sen det kom ju para in sådär. Det var ju lugnt, min fucking bror. Så det löste sig så, men här är du. Men då, René Kofeli tog hans plats, man. Ja, René tog min plats. Vila i frid. Vila i frid, broder René Kofeli, bro. Valle, vi avslutar här, bro. Vi har kört nu länge. Hur länge har vi kört? Mer än en timme. Mer än en timme. Peace and love. George Pizzeria, glöm ingen grän. 2.0. Sverige nummer 1. Låt aldrig någon annan små ju fixa ditt. Bro, låt mig göra en shoutout till en grabb. Han har en grabb, han är bästa killen, bro. Han har hjälpt mig under när jag har kört de här politiska grejerna. Han har pushat mina grejer. Det Sweden nummer 1, eller only in Sweden. Aha, det är dom. Ja, de finns på vad heter det, på IG, de finns på TikTok. Only in Sweden, bästa grabbarna, de hjälpte orten, de hjälpte mig att pusha. Här i Sweden, vi älskar Sverige, alla älskar sig. Jiggis, du älskar Sverige. Victor älskar Sverige. Gringo älskar Sverige, alla vi älskar Sverige. Viva Suecia, viva la Suecia!